Hej. Välkommen hit. Tack för att vara här och tack för ett väldigt spännande anförande här precis innan. Det blir lätt att liksom följa på den diskussionen. Vad kommer vi vara om 5 år? Det är en fråga man ofta fått i de här näthatsdiskussionerna. 10 år har vi hållit på drygt nu och pratat om näthat. Och har det blivit bättre? Nej, det har inte blivit bättre. Juridiken har blivit lite bättre, men utfallet har blivit sämre, skulle jag påstå. Det finns ju nya berättelser hela tiden. Jag försökte komma på någonting innan jag kom hit som är lite, känns lite färskt. Och då kom jag på Ivar Arpi som är ledarskribent för samma tidning som jag skriver i, Svenska Dagbladet. Skrev på Twitter för bara några veckor sedan, så skrev han: vad är kändisuppropet nu när förnedringsrånen och gängkriminaliteten är det på, som vi alla har på våra läppar? Var finns Henrik Schyffert, Malena Ehrman, jag kommer inte ihåg, Jonas Gardell kanske, ett antal olika kändisar i den här diskussionen? Och Henrik Schyffert svarade: förra gången jag deltog i ett sånt här sammanhang så fick jag mordhot mot mina barn från din svans, sa han, och gav därmed också Ivar Arpi en liten släng. Så jag har slutat. Och det där är ju någonting, det här är anekdotiskt, men det här är återkommande anekdoter. Och det finns olika former av enkätundersökningar och ganska hård statistik som backar upp det här. Att människor i offentligheten i olika områden, det kan vara politiker, det kan vara opinionsbildare, det kan vara vissa former av kulturarbetare, skräms bort ifrån sina plattformar genom hot och hat på internet. Vi har haft den här näthatsdiskussionen nu i 10 år. Det började med Uppdrag granskning, brukar jag säga. Det gjorde det naturligtvis inte. Men diskussionen tog fart med ett program som Uppdrag granskning gjorde för drygt 10 år sedan. Eller nej, det är lite mindre än 10 år sedan. Män som näthatar kvinnor. Där kvinnor i offentligheten berättade om den typen av angrepp som de fick i sociala medier eller över e-mail eller på andra sätt på internet. Och det var en jävligt deprimerande berättelse som Uppdrag granskning berättade med programledare, nyhetsjournalister men också opinionsbildare som pratade. Där startade en ganska intensiv näthatsdiskussion. Och efter den så har det funnits olika facetter av problemet näthat. Det har dels funnits den här misogyna, alltså det kvinnohatet som var väldigt tydligt i Uppdrag granskningsprogrammet. Vi har sett den rasistiska näthatsdiskussionen. Och så har vi också haft den här politiska näthatsdiskussionen då. Och vad finns då juridiken i allt det här? För jag håller ju mest på med regler. Innan vi kommer dit så kanske jag ska säga någonting om vad jag menar när jag pratar om näthat. Jag menar i första hand brott eller andra olagliga saker, uttalanden eller olaglig information, primärt i digitala sammanhang. Så jag menar inte otrevligheter, utan jag menar sånt som är brottsligt, olagligt eller i vissa fall saker som borde vara brottsligt. Närmare bestämt, inte på grund av vad jag själv tycker, utan på grund av de krav som svensk rätt har på sig från internationella konventioner om mänskliga fri- och rättigheter som vi har skrivit under. Vi måste uppfylla vissa krav för att skydda människors privatliv till exempel. Så det är det jag menar med näthat. Vad menar jag med demokratihot då? I det här sammanhanget, jag är ju med som sagt i antologin, då menar jag, då begränsar jag det till hot och andra typer av angrepp på demokratiska funktionärer, personer som har demokratifunktioner. Det kan vara politiker, det kan vara journalister, det kan vara kulturarbetare, det kan vara forskare som jag, just på grund av deras verksamhet, på grund av deras deltagande i det här demokratiska maskineriet. Och vad säger då lagen om det här, om angreppen på politiker, på journalister? Ja, politiker, journalister, forskare har ju samma grundläggande rättsliga straffrättsliga skydd som alla andra. Det är förbjudet att hota någon, det är förbjudet att skicka hem dick pics, allt för många i alla fall, oönskat till någon, för att ta en rättslig frågeställning jag inte såg att jag skulle behöva ägna massor med tid åt att knäcka på när jag disputerade för 10 år sedan. Men jag har ägnat väldigt mycket tid åt juridik kring dick pics, som ett nytt tema som dök upp för 7 år sedan. Så det finns de här gamla reglerna. Förtal har fått dra ett tungt lass i skyddet för människor överlag, inte bara för demokratifunktionärer i en digital era. Att peka ut någon som brottslig eller klandervärd är brottsligt. Och att peka ut någon som brottslig eller klandervärd är i sig brottsligt, om det inte är försvarligt. Och det gäller också om man pekar ut en politiker eller en journalist eller mig som forskare. Och här har vi ju massor med diskussioner nu post-MeToo, hur man ska liksom utmejsla det här ansvaret så att det fungerar, hur det fungerar i digitala sammanhang. Lagstiftaren
har gjort saker sedan den här diskussionen började. Så det straffrättsliga skyddet har skärpts. Vi har ett nytt brott om olaga integritetsintrång som har börjat fånga upp en del av de situationer som jag sett. Det kan vara när man sprider bilder eller filmer på någon som har sexuellt umgänge med någon annan. Det var en av de situationer som stod i fokus för reformarbetet. Men det kan också vara misshandelsfilmer, det kan vara filmer eller bilder på någon som är allvarligt sjuk och sånt. Så vi har fått vissa förändringar i det straffrättsliga regelverket. Men funkar det? Fångar det här regelverket upp de farliga angrepp i digitala sammanhang som vi ser idag? Nej, det funkar väldigt, väldigt dåligt. Och det funkar särskilt dåligt när det gäller att skydda allmänna intressen när de manifesteras genom handlingar hos enskilda. Och då menar jag just när det handlar om att särskilt skydda personer som har funktioner i samhället som är till för att bevara och bevaka vår demokrati. För när det gäller angrepp på politiker, när det gäller angrepp på en journalist, då angriper man mer än bara människan. Man angriper själva demokratin, och det skyddas dåligt i regelverket. Jag tror att man ur mitt juridiska perspektiv kan se egentligen två stycken brister. Det ena är ett misslyckande och det andra är en brist. Misslyckandet är efterlevnaden eller den beivrandet av överträdelser av de förbud som redan finns. Brott i digitala miljöer underbeivras. Brottsförebyggande rådet gjorde en allmän undersökning, inte bara om kränkning av förtroendevalda eller journalister och sånt, utan alla anmälningar rörande brott på internet under en period för att se hur rättsväsendet hanterade dem. I fler än 96% av fallen skedde ingenting. I färre än 4% av anmälningarna för brott på internet under den period man tittade på, färre än 4% gjordes något. Och det här är ett exempel på, eller ett tecken på, hur rättsväsendet underbivrar. Och det finns förklaringar till det här, och en hel del av de förklaringarna gör att det blir begripligt eller mer begripligt. Men det är fortfarande i sig en siffra som är alarmerande. Det här ser man också anekdotiskt om man pratar med folk som har särskilda demokratifunktioner. Många, ta statsråden till exempel, eller de högsta domarna, eller ja, chefredaktörerna. När man pratar med de här människorna om hot och andra brott de själva utsätts på internet, hur de hanterar dem, så är det väldigt sällan det blir polisanmälningar av det vanliga slaget, så att säga. Utan det hanteras på andra sätt. Mediehusen gör egna utredningar som ibland lämnas över till Säpo. Regeringskansliet är väldigt förtegna. Bara det är ju ett misslyckande i sig. Att man på något vis ska hemlighålla hur man rättsligt hanterar brott som begås mot våra högsta företräden. Jag frågade ett statsråd för inte så länge sedan hur det statsrådet hanterade de kränkningar som hen drabbades av, så vände hen sig mot sin statssekreterare och sa: hur gör vi egentligen här? Då liksom, det finns en tystnadskultur kring det här som på något vis, tror jag, delvis kanske återspeglar att man betraktar rättssystemets åtgärder som närmast misslyckade. Sen finns det en brist, så det här är en brist i rättsväsendets effektivitet, eller det är för dålig effektivitet. Det finns också en laglig brist, påstår jag. Och det är att straffreglerna som skyddar individer med demokratifunktioner är för svaga. I den här antologin så tar jag upp tre stycken exempel som jag medvetet har valt för att de inte är renodlat digitala. I ett av fallen är det angrepp som sker mot två stycken sociala medieprofiler. Framförallt på YouTube, men i sociala medier. I de andra två fallen så är det en interaktion mellan traditionell kommunikation och det digitala som brotten har uppkommit i. Jag kan väl dra de här tre fallen. Det första rör angrepp på Greta Thunberg och hennes familj. Greta Thunberg har ju blivit en av Sveriges mest kända personer. Att bli känd, särskilt om man blir känd för att man har ett engagemang i någonting, det innebär att man får utstå brott. Och Greta Thunberg är inget undantag, och hennes familj har dragits med det här. Hon utsattes för hot och våldtäktshot och andra typer av hot som delvis skedde genom skickade fysiska brev.
En person greps till slut och dömdes för det här. Han fick villkorlig dom och samhällstjänst. Jocke och Jonna är väl, tror jag, våra största svenskspråkiga YouTubers. Och de utsattes för olika former av digitala angrepp under en längre period. De var hotfulla och obehagliga. En man dömdes. Han fick skyddstillsyn för att ha terroriserat Jocke och Jonna under en längre period. En forskarkollega till mig i Karlstad, Tobias Hübinette, blev utsatt för ett hatbrott över telefon som hade föregått av en kartläggning som var digital. Så det finns en koppling till det digitala hela tiden. Som var obehagligt. Det ledde till 60 dagsböter. Och då hade tingsrätten ändå, jag var tvungen att kolla om det verkligen stämde. 60 dagsböter, och då hade tingsrätten ändå tagit höjd för att det fanns ett hatbrottsmotiv här. Tobias Hübinette angreps för att han hade en icke-svensk bakgrund. Så vad har vi då för problem? Vi har för låg upplösning och vi har oproportionerligt låga straff. Särskilt när det gäller brott och kränkningar mot personer i demokratifunktioner. Jag valde också Greta Thunberg, Jocke och Jonna som exempel. Eftersom de är en ny typ av opinionsbildare eller en ny typ av demokratifunktionär. Och så valde jag Tobias Hübinette-fallet eftersom han kommer från forskarhållet. Så det är inte de vanligaste exemplen. De vanligaste exemplen är ledarskribenter och politiker skulle jag vilja säga. Vad kan man göra då åt det här? Ja, det finns faktiskt ett brott som tar särskilt sikte på angrepp på personer som har särskilda funktioner. Och den lyder så här idag. Den som övar olaga tvång eller olaga hot med uppsåt att påverka den allmänna åsiktsbildningen eller inkränkta på handlingsfriheten inom politisk organisation eller yrkes- eller näringssammanslutning och därigenom sätter yttrande, församlings- eller föreningsfriheten i fara. Jag läser den igen. Det här är jävligt krångligt och teckentolk också. Den är inte skriven igår om man säger så. Den som övar olaga tvång eller olaga hot med uppsåt att påverka den allmänna åsiktsbildningen eller inkränkta på handlingsfriheten inom politisk organisation eller yrkes- eller näringssammanslutning och därigenom sätter yttrande, församlings- eller föreningsfriheten i fara dömes för brott mot medborgerlig frihet till fängelse i högst 6 år. Högst 6 år, det låter ganska mycket för en svensk jurist. Men i praktiken så används den här regeln inte alls. Man har försökt några gånger, men den har visat sig tandlös i praktiken. De åtal som har förts mot, i det fallet, så har det senaste jag tänker på är ett fall med ett hot mot en redaktion. Så har man underkänt att det här syftet skulle vara att störa yttrandefriheten och istället dömt enligt vanliga regler. Då. Om man delar den uppfattningen som jag har, nämligen att vi underbivrar angrepp på demokratifunktionärer och att de straff som delas ut när sådana angrepp på den svenska demokratin sker, så bör man se över den här regeln. Regeln behöver nog omkonstrueras för att träffa på fler fall för att bli mer effektiv. Men framförallt så tror jag att straffen måste bli väldigt mycket strängare. För att det är väldigt många som uppenbarligen inte upplever risken att dömas för brott som någon avskräckning alls. Det var vad jag tänkte säga. Ja, du tänkte säga. Då tänkte jag säga så här. Men hur borde straffen se ut då? Det är svårt att säga. Alltså det är en känslig fråga nu när vi har den här liksom skärpta straffdiskussionen hela tiden. Ja. Framförallt så borde ju fängelsestraff förekomma i väldigt mycket högre utsträckning när det gäller hot och liknande kränkningar som skrämmer bort folk från sina plattformar och som försvagar den svenska demokratin. Mm. Och idag så är det väldigt, väldigt sällan som det blir fängelse. Mm. För du tänker att det är, liksom, det är mer vanlisar som sitter hemma och hotar på nätet och då har det en mer straff, liksom, avskräckande effekt än om det är gängkriminella som gör något hemskt eller folk som är vana att råna. Eller hur tänker du?
Jag tycker två saker. Jag tror att vanlisar... Det är mitt uttryck. Jag älskar det. Sådana som jag, vanlisar. Nu står jag här på scen med massor med kameror och jag är uppmyggad och fixat håret, så du är ingen vanlis, du är media. Ja. Nej, men jag tror i och för sig att det kan fungera avskräckande för vanlisar om det blir känt att det finns kraftigt avskräckande straff. Men vem vet? Jag menar, bara ta några exempel i närtid som rör det digitala, så tror jag att när sanktionsdirektivet infördes och upphovsrättsbrotten stod i centrum, så ledde ju det till, enligt vissa uppgifter i alla fall, till att den illegala fildelningen snabbt gick ner. Så att, och där var det ju vanligt så här, som var oroliga för att de riskerade. Så visst kan det påverka. Jag tror också att förtalsdiskussionen efter MeToo har fått människor att några i alla fall kan ha funderat över, borde jag verkligen namnge den här personen som min bekant säger har utsatt henne, eller kanske honom, men oftast henne då, för någonting. Så visst kan det ha en avskräckande effekt. Men jag tycker inte det bara, nu hamnar vi ju omedelbart i liksom en strafffilosofisk fråga då. Men för mig har straff en annan funktion också. Det ska nämligen vara proportionerliga straff i förhållande till hur allvarligt brottet är. Och är det brott mot samhället som i praktiken har till syfte att förstöra det demokratiska samtalet, så är straffen för låga i sig själv, så att säga, oavsett vad de leder till. Men det är en principiell fråga som man kan olika... Det är en uppfattningsfråga. Ja. Och det du läste där, jag uppfattar det liksom att det finns ändå någon slags, som du säger, det finns ändå lagstiftning att falla tillbaka på. Det finns ändå... Man skulle kunna vara tuffare liksom, när man dömer. Uppfattar jag det rätt då? Jag kan nog inte säga att domstolen dömde fel när man tar det här fallet då med en högerextrem person som hade hotat en redaktion. När jag tror det var hovrätten som till slut frikände för brott mot medborgerlig frihet, för att det inte var helt säkert att det var det som var syftet. Man kan inte säga att det var felaktigt dömt. Så regeln måste nog ses över så att den träffar på mer. Ja. Så det är inte bara praxis, utan det är också faktiskt att det måste bli mer... Nej, jag tycker nog liksom ansvaret ligger tyngre hos riksdagen än hos domstolarna. Så det är inte i första hand en domstolsfråga. Just det. Du var också inne lite på så här, det här med hat och hot och kränkningar och tystnadskulturen, och man vet inte riktigt hur det funkar och så. Det är en bild som vi i kommittén också har fått när vi har varit ute och träffat kommuner eller liksom även riksdagspartierna. Att det är lite oklart. Det funkar också olika. Det finns de partierna som inte tillhör någon större sammanslutning, det vill säga lokala partier som bara kanske finns i en kommun. De olika partierna är olika stora, det vill säga de har olika mycket pengar att göra liksom skyddsinsatser och sådär. Hur tänker du kring det? Liksom? Behöver du instiftas någon mer generell? Behövs det hjälp? Vad tror du för att liksom inte ett samtal ska tystna? Du menar till exempel om politiker i ett parti blir hotade eller kränkta på nätet, vad organisationen har för... Ja, för ansvar, jag tänker, just som när du träffade den här ministern som vände sig till sin statssekreterare och bara såhär, ja, hur gör vi med det här då? Hur var det här då? Alltså, att det finns liksom ingen idag som är så här gör vi. Nej, alltså... Bör det finnas, eller ska vi fortsätta lösa det liksom individuellt? Det är ju en supersvår fråga. Alltså, i den bästa världen så skulle det ju fungera som så att den som utsätts för ett brott, polisanmäler det, och sen utreds det av polisen, och så söker man så mycket bevisning som möjligt och så åtalar man. Men så fungerar det inte i verkligheten, utan väldigt lite utreds då. Så då är frågan, kan man bolla över en del av det ansvaret som egentligen ligger hos det allmänna? Det är ju statens ansvar att beivra brott då, eller att hantera anmälningar om brott, på någon annan. Och där tycker jag väl i och för sig att... Så, liksom, det här är både en rättslig fråga och någon slags politisk fråga. Att alltså det är en arbetsmiljöfråga för många. Som jag blir hotad på grund av att jag är medarbetare i Svenska Dagbladet, då tycker jag ju att min arbetsgivare Schibsted har en del av det ansvaret. Tycker för övrigt att de tar det väldigt bra också när det väl uppkommer. Annorlunda kan det ju vara med politiker, kanske deltidspolitiker, de kanske inte är anställda. Och partierna kanske inte har den organisationen, särskilt inte på lokal nivå. Men man skulle ju vilja att till exempel de stora statliga arbetsgivarna som har personer som utsätts för mycket sådana här kränkningar, att de tar ett större arbetsmiljöansvar för det här. Och jag tänker också kanske då att vi behöver göra någon slags attitydförskjutning också, att det här just handlar om arbetsmiljöfrågor. Ja. För det tänker jag är superviktigt som du är inne på nu. Att det, är så här, det här är någonting som politiker måste utstå för att vara politiker. Ja. Nej, det måste de ju inte. Nej. Det är ju vi som bestämmer de reglerna, höll jag på att säga. Det är ju fackförbunden, det är lagstiftningen som behöver gå samman. Och parterna behöver fundera på, vad är arbetsmiljö idag? Liksom. Ja, precis. Vi tycker ju inte att den genomsnittliga förskoleläraren eller industriarbetaren måste stå ut med olaga hot på jobbet. Nej, verkligen inte. Så det är en bra poäng. Och en annan fråga kring det som är mest min egen liksom höga nyfikenhets skull. Det har ju liksom rått någon slags
så här, vi talar inte om hoten. Tala inte om hoten. Ja. Nej. Så döda det bara. Säg ingenting. Utan ta emot de där hatbreven. Skicka dem till Säpo eller polisen. Eller vad det, men säg ingenting om att du är hoten. Och jag vet att Mona Sahlin pratade om det i sitt sommar till exempel i somras. Och det har ju skett, där har också skett någon slags förskjutning. Att nu talar vi om det. Ja. Bianca Ingrosso säger jag orkar inte med mer hat. Jag lägger ner min blogg. Eller vad det nu kan vara. Ja. Tror du att det är en positiv eller negativ utveckling? Eller är det bara som det är? Alltså hur människors beteende påverkas av den diskussionen. Det vill säga, tidigare så har det ju sagts ibland, jag vet inte vad som stämmer. Så här, det här är ju någon slags socialpsykologisk fråga mer än en... Men man brukar ibland säga så här, att hat föder hat. Så att om man exponerar hat så blir det mer. Och så är det ju särskilt i de mer polariserade sammanhangen där det finns motståndare. Mm. Så ni pratade innan om ytterkanterna på TikTok, att det är de som liksom driver den politiska diskussionen där. Mm. Då är det väl säkert så att om en sverigedemokrat eller en vänsterpartist eller kanske en miljöpartist som enligt den andra sidan hör till extremen också berättar om de hot och kränkningar som hen har upplevt så kommer det bli mycket mer som kommer tillbaka. Mm. Jag vet inte om det är så för mig som inte har en partipolitisk uppfattning men som ändå liksom deltar på något vis i offentliga samtal. Jag vet inte om jag skulle få mer för att jag berättar om det. Nej. Men hur den är med den saken så är det ju någonting sunkigt med ett offentligt samtal som inte kan berätta om när dess företrädare eller dess deltagare utsätts för brott på grund av sitt utövandet av sin yttrandefrihet. Eller hur? Och jag tänker också att det hänger ihop med att om ni ska förstå, ni som jobbar med lagstiftningen och om lagstiftaren ska förstå vad problematiken egentligen liksom ligger i så behöver vi också prata om det. Ja. För att skriva små brev till lagstiftaren kommer ju aldrig att få samma känsla som att säga, nej men hallå, alla vi här känner det här, vi upplever det här. Ja. Så jag tänker också att det kan finnas ett signalvärde, eller vad tror du? Ja, det tror jag nog kanske. Jag tror ju verkligen att det gör nytta när personer som Bianca Ingrosso berättar om det. Ja. Som inte har en, liksom en tydlig partipolitisk profil men som ju ändå är väldigt inflytelserik som influencer. Det tror jag verkligen gör nytta. Mm. Om du får titta i din kristallkula nu då. Nu har du har med dig dina 10 år. Vi har pratat näthat, som du säger. Det har varit en fråga som har varit på tapeten. Vad är vi om 10 år då? Vad är om 5 år? Vad tror du? Nej, men jag tror det kommer bli värre och värre. Kanon, kul att vi avslutar med dig. Ja, det sagt, så jag tror att lagstiftningen kommer bli bättre. Jag tycker att både den nuvarande regeringen och den tidigare alliansregeringen har gjort goda insatser, särskilt på straffrättens område. Så att det straffrättsliga regelverket, jag pekar ju på en sak som jag tycker bör ses över, men jag tycker att ganska mycket har setts över. Så finns det ju en elefant i det straffrättsliga rummet som... Där det verkligen finns starka uppfattningar, det är om man ska skärpa ansvaret för mellan aktörerna, alltså till exempel plattformarna, för att de inte stävjar mer. Och där ställs ju verkligen yttrandefrihetsfrågan på sin spets, för här har vi människor som använder sin yttrandefrihet till att skrämma bort andra från att använda sin yttrandefrihet på en plattform som används av yttrandefriheten som en kommersiell idé. Mm. Så att det är liksom, här finns inga svar. Men där kanske vi kan se en viss utveckling. Sen så jag tror nog egentligen mest på att den positiva utvecklingen kommer att ske hos teknikföretagen. Mm. Jag tror att där kommer skruvas upp så att deras egna användarregler kommer efterlevas mer för att man kommer tvinga dem att göra det på de här stora plattformarna. Mm. Men det hjälper ju inte mot e-post, det hjälper inte på Gab, det hjälper inte på HN. Men det hjälper på Facebook, Twitter eller Snapchat. Mm. Och vi hoppas helt enkelt att de lyssnar på vad du säger. Ja, lagstiftaren. Och skriva till det där så att vi får möjlighet att lagföra och också får straff som står i proportion som du säger. Ja, det hoppas jag. Eller hur? Mm. Du, Mårten, tusen tack för att du kom hit och filosoferade med oss idag. Mårten Schultz. Ciao.